Hej, lugna Jonas. Pappa ska lägga kronan på verket först. Men låt dem lägga ett kort, Knut. Ja, strax. Nej! Vem var det? Inte jag. Jag tittade på mig. Pappa. För alla stora och små barn kommer nu en färgsprakande timme bara för er. Walt Disney ligger bakom de figurer vi nu ska få se. Och det blir bland annat Aladdin och hans vackra prinsessa Jasmine. Och naturligtvis träffar vi också världens mest berömda ankfamilj med Kalle i spetsen. Jag håller i det nu, för nu börjar Disney-timmen.